De äldre blir friskare och skadas inte lika mycket, och därmed så sjunker också kostnaderna för samhället. Så att det finns mycket sånt som man kan göra då. Sen är det ju klart, om man nu ska börja prata då stora investeringar och sånt, då är det ju framförallt omsorgen som måste byggas ut de närmsta åren, och det måste byggas ut rejält om vi ska klara den åldersstruktursförändring som kommer nu med att befolkningen blir allt äldre. Sen vet vi väl i och för sig också att det är inte bara så att vi blir äldre, utan vi blir väl också lite friskare kanske. Så att exakt hur stora behoven kommer att vara, det vet vi inte. Men vi kan vara helt säkra på att behoven kommer i alla fall. SD har ju ett ganska stort motstånd från det etablerade samhället som det ser ut idag. Vad är det som gör att du orkar fortsätta år efter år? Du har ändå varit aktiv politiker ganska många år, minst 10 år i alla fall. Och att du orkar med det här motståndet ni har mött under alla åren och ändå byggt upp den här strukturen ni har i ett parti idag och den framgången som det har blivit. Dels är jag övertygad om att jag har rätt. Och att har man det, alltså, jag har alltid resonerat som så, jag reflekterade inte så mycket innan jag blev politiskt aktiv, utan det var bara en självklarhet för mig att jag ska vara det. Om jag nu upptäcker någon form av missförhållande i samhället eller att jag tycker att någonting är fel, jag har identifierat ett problem, så var det på något sätt naturligt för mig att engagera mig mot det problemet. Och så är det väl lite fortfarande trots allt. Att det är klart att man reflekterar på ett annat sätt idag, jag är mycket äldre idag än vad jag var när jag gick in i politiken och så. Men för mig är det fortfarande självklart att jag skulle liksom inte kunna sitta och titta på och låta andra göra jobbet eller låta andra lösa problemet, och jag skulle ha min vardag och ha det fint och trevligt. Det fungerar inte för mig. Jag kan inte sitta still. Jag måste engagera mig i det avseendet då. Så att det är väl det som är utgångspunkten. Sen är det ganska roligt också. Framförallt nu när det börjar gå riktigt bra för oss och vi till och med har passerat 4%-spärren och allting sånt, så ser man att det växer. Vi blir större och vi blir starkare och vi håller på att etablera oss som en politisk kraft. Precis som har varit målet hela tiden. Och då skulle det vara väldigt synd att sluta nu på mållinjen så att säga. Utan nu ska vi ända in i kaklet. Har du alltid varit sån som person att du har ställt upp för det du tycker är rätt? Jag tror det. Jag har inte varit politiskt engagerad innan Sverigedemokraterna. Inte på någon politisk nivå i alla fall. Men det tror jag nog ändå på något sätt. Jag har alltid varit en väldigt engagerad person, tror jag. Att man, när man väl bestämmer sig för att göra någonting, så gör man det till 100%. Du har aldrig funderat på att hoppa av och lämna politiken bakom dig? Nej, det har jag inte. Inte nu. Men samtidigt kan man inte hålla på så här hela livet, utan det finns ju såklart saker att göra också efter det att man har varit politiskt aktiv. Men som sagt, nu är det ju viktigt att vi fullföljer det vi har åtagit oss. Jag och de övriga i partiledning och i hela partiet. Och det är mitt mål att göra det. Om du tänker 20 år framåt i tiden, hur ser det ut för Sverigedemokraterna då? Får man drömma eller ska man försöka vara realistisk? Eller hur du får drömma du? Om du vill. Helst. Ja, nej, men det går väl lite grann ihop i för sig. För att jag tror att vi kommer fortsätta växa åtminstone ett par val till. Och bli åtminstone tredje största parti och etablera oss där i landet. Så sen om 20 år, det är ganska lång tid inom politiken. De senaste 20 åren, om man tittar tillbaka, har det hänt väldigt mycket. Inom borgerligheten så har Moderaterna blivit det största partiet. Det var inte en självklarhet för 20-25 år sedan. Miljöpartiet har kommit in i riksdagen. Kristdemokraterna har kommit in i riksdagen. Ny demokrati har kommit in i riksdagen och åkt ut därifrån igen. Och det kan hända väldigt mycket i både partistruktur och i den parlamentariska strukturen under 20 år. Så att det är egentligen... Det är klart att det är roligt att tänka sig att vi har inflytande och makt om 20 år, och det kommer vi säkert att ha också på ett eller annat sätt, men samtidigt så är det väldigt svårt att veta exakt hur det kommer att se ut. Jag tror att vi kommer att spela en viktig roll i svensk politik under 2000-talet, det tror jag. Är Sverigedemokraterna redo nu för att, om det skulle bli så att komma in i riksdagen, känner ni er väl förberedda att det är dags att ta det steget nu? Ja. Jag kände mig förberedd redan inför valet 2006 egentligen, men med facit i hand så inser man ju samtidigt då att vi fick enorma kommunpolitiska framgångar, och nu kommer människor att samla på sig massor med erfarenheter
och kunskap framförallt som vi kan ta med oss in i riksdagen. Och jag tror att det var en ganska bra mjukstart för oss ändå att vi bygger partiet på det sättet. Och hela, egentligen under hela partiets existens så har vi ju byggt på det sättet sakta men säkert val för val. Vi har hittills växt i alla val som vi har ställt upp i och det kommer vi förmodligen att fortsätta göra ett bra tag till. Men vi har samtidigt inte växt på det här explosionsartade sättet som har gjort att vi har haft svårt att hantera situationen. Som till om man nu jämför med Ny Demokrati, det finns ju de som gör det, som var ett så här renodlat missnöjesparti som kom in i riksdagen och åkte ur direkt igen. Men det hängde ihop med att det fanns ju ingen, dels fanns det ju ingen ideologisk bas eller någon politik egentligen att prata om. Utan det byggde ju på Cirkus Ian och Bert som åkte runt och staplade höllbackar och sådär. Och det brukar ju inte vara någon bra utgångspunkt om man vill bygga någonting seriöst och långsiktigt. Vi har ju byggt seriöst och långsiktigt. Vi har haft våra barnsjukdomar, våra problem. De har vi lämnat bakom oss och gjort upp med och gått vidare. Och idag tycker jag att vi är ett moget parti och ett seriöst parti och ett konventionellt parti att ta på allvar. Som förtjänar dessutom att vara bland de större partierna i Sverige idag. Det tycker jag. Om du tänker dig ett liv efter politiken, vad skulle du helst då vilja göra när hela politikkarusellen är över och du tittar tillbaka på livet? Var befinner du dig då någonstans? Förmodligen i politiken på ett eller annat sätt tror jag. Fast kanske inte som politiker, men som någon form av politiskt arbete eller... Kanske inte partipolitiskt heller, men att man kanske jobbar med någon tidning eller man jobbar med politisk kommunikation eller att man jobbar som konsult. Man kommer ju samla på sig en hel del erfarenheter här nu de närmaste åren och det är förmodligen det jag kommer att använda mig av även i min framtida yrkeskarriär. Samtidigt jag är så pass ung så att jag hoppas ju hinna med att göra någon annan karriär också innan det är dags att lägga av för gott så att säga. Men just nu är det fullt fokus på politiken. Bor du kvar i Sölvesborg? Ja. Då tackar vi dig Jimmy så jättemycket för att vi fick komma hit idag. Tack så mycket. Och baka pepparkakor och vi får väl smaka på dem. Ska vi smaka på dem? Jag hoppas glöggen är varm. Jag vet inte än. Men vi kan väl göra ett försök i alla fall. Ska vi börja med dem? Aj. Den kan jag inte ta i. Vi får väl... Ta en liten gumma. Gör det något om jag... Får du få en halv? Jag kan ta denna. Den var lite mjuka. Men den var goda. Fantastiskt. Det gjorde vi bra. Mm, vi måste ha lite sånt här också. Nu är väl den jättevarm också. Det kunde man ju faktiskt tänkt på innan man... Dina katter tycker om pepparkakorna. Ja, jo, jag ser det. Det är fantastiskt egentligen. Men jag vet inte om det är så bra att äta pepparkakor i och för sig. Men det återstår väl att se. De kräker väl upp dem. Ja, precis. Tack så mycket. Jag hoppas att det här är varmt. Det känns ganska varmt. En liten julskål. Ja. Det var väldigt trevligt att ni ville komma hit. Tack så mycket. Tack för att vi fick komma. Det var väldigt intressant. Ja, och tack för hjälp med pepparkakorna. Ja. Det var tur att vi var här att jag hade inte klarat av det annars. God jul. God jul.